Hej och välkomna till det här mötet mellan Roslörelsen och EAP. Idag är tisdag 20 september 2011. Och det här är ett möte som är andra i en serie möten som vi har kallat för allmänheten för att diskutera det här finanskrisen och kollapsen av det internationella finans- och banksystemet. Och vad är det som händer med systemet och hur vi kan diskutera de idéerna som kan lösa den här krisen och rädda våra samhällen. Det är som vanligtvis vi kallar det i USA, där våra vänner i LaRouche-rörelsen arbetar aktivt, det kallar det en emergency town hall meeting. Det vill säga att det är en sån här, ett möte i en kritisk situation för medborgare. För att diskutera saker som allvarliga frågor som berör samhället i en tid där folk inte längre litar på politiker, eller politiker inte längre kan fungera, eller regeringen inte kan fungera, så medborgare bör komma fram och ta ansvar för sitt samhälle, inte genom att ta lagen i egna händer, men genom att diskutera de idéerna som vi måste få politikerna att ta upp och tänka på och diskutera, och sen lagstifta och skapa en politik som är för medborgarnas fördel. Så det är därför vi har de här mötena, och nästa möte kommer att vara om ungefär 4 veckor. Folk kan notera det, det är 18 oktober, en tisdag också, klockan 19. Vi hoppas att vi kan, om den här lokalen fungerar, då vi kan få samma lokal, men vi kommer att annonsera och berätta för folk och ringa och skicka e-mail. Och skriva i vår flygblad var nästa möte är, men det är 18 oktober. För vi måste hålla igång den här diskussionen tills vi har kommit fram till en lösning för den här krisen. Anledningen att vi gör det också är för att vi som faktiskt har i många år, som någon har sagt nyss, att vi har i många år pratat om den här finans- och ekonomiska krisen, om bankkrisen, om sammanbrottet av den reala ekonomin i samhället. Och medan politiker och andra har hållit på med andra saker. Och därför att det här syftet med det här mötet är också att vi får diskutera de idéer, lära de idéer och utbilda oss med de idémässiga vapen, så vi kan gå till politikerna och få dem att förstå vad här den här krisen handlar om och hur man kan lösa den här krisen. För alla deras försök att lösa krisen sedan 2007-2008 har misslyckats. Och det kan vem som helst se idag. Varje vecka, varje månad har de nya planer, nya försök, nya räddningspaket. Men det funkar inte. Varför? De har alla resurser i världen. De har ekonomer, de har experter, de har vetenskapsmän. Och de kan inte lösa det här problemet. Och därför vi måste, för vi har sysslat med det här länge. Det här, LaRouche-rörelsen har arbetat med det här i mer än 40 år. Så krisen började 40 år sedan. 1971, augusti, 15 augusti 1971. Och LaRouche har faktiskt, Lyndon LaRouche, den amerikanska ekonomiska och politiska ledaren som har skapat den här rörelsen, han kunde förutse den här krisen att komma. Och varnade redan då att hela världsekonomin med USA och Europa först och främst är på väg att förinta sig själv ekonomiskt på grund av vissa förändringar man gjorde i politiken. Vi kommer gå igenom dem. Men dels idén att vi kan lära oss de här idéerna, vi kan gå och utbilda politiker. Det är syftet med det här mötet. Att både vi och ni och andra människor som ni kommer att prata om kan utbilda våra politiker. Vi är inte anarkister, vi hatar inte våra politiker. Vi vill inte lägga ner regeringen. Vi vill inte avskaffa parlamentet. Men det vi gör vill att de gör sitt jobb. Enligt grundlagen. Och samma sak i USA. Att kongressen följer den amerikanska konstitutionen. Och det kommer vi gå igenom det. Så vi fungerar som medborgare. Och häromdagen vi var vid riksdagen, när riksdagen öppnades. Det börjar snart nu. Vi är inte professionella fotografer eller något, men vi försökte organisera våra politiker. Så vi var vid riksdagen när riksdagen öppnades 15 september. Och tyvärr fanns det bara turister där. Och oss och sen politikerna.
Så vi försökte ge dem det samma flygblad som ni har i händerna när ni fick e-mail och försöker prata med dem och påminna dem vad deras jobb är. Så vi faktiskt fick prata med en hel del. De fick de flesta partiledare i finansutskottet och andra. De fick där, Anders Borg, Peter Norman, finansminister och frimarknadsminister. Han nu kollar på Ulf och vår skylt om Per Stigl. Och så fick han flygbladet från Ulf och Anders Borg läste den. Och han kollade på rubriken att vi behöver en bankdelningslag. Så gav han den till, Anders, till Peter Norman. Alltså att det är ditt jobb. Så i alla fall, Bailan han har fyllt upp två korvar. Men han fick flygbladet innan han köpte korv. Vi stod vid korvkiosken faktiskt. För de brukar stå där och äta korv innan de går till kyrkan eller efter kyrkan. Så vi vet vad vi väntar på. Så Ulf här pratar med en politiker från riksdagen för att klara. Så andra medborgare borde vara där. Alla pensionärer som är sura på regeringen, alla fackföreningsfolk, Saab-anställda som tror att eller tycker att regeringen gör ingenting. Vi tycker det också. Men ingen var där. Ja, exakt. Men det är poängen att medborgare måste börja röra på sig. Det finns inget som är en gratis lunch, som man säger. Du kan inte både kräva att de gör saker och sen man sitter hemma på sin soffa och gör ingenting och tror att våra politiker kan det här. Och det måste man göra. Så det var vi gjorde förra veckan. Och vi har den här friheten som jag sa, vi är utanför den här lådan som politiker befinner sig i. Så vi har en enorm frihet, rörelsesfrihet och tankefrihet. Så vi kan börja undersöka saker som de inte gör. De lever i en specifik värld. Och det vi gör det nu idag och andra människor måste göra för att vår regering, europeiska regeringar och amerikanska administrationen, både Bush-administrationen och Obama-administrationen har misslyckats att lösa den här finans- och ekonomiska krisen. Det enda som kan komma med är mer pengar till bank- och finansbolag och mer åtstramning åt folket. Det är det enda man hör. Stramma åt. Mm? Och det är fel. Det kommer att göra krisen värre. Och det vi vet från historiska exempel som Tyskland i 1920-talet, vad resultatet blev sedan i 1930-talet. Så den här vägen de har gått tidigare och det misslyckades. Och det finns en annan väg som vi försöker få folk att se på. Att gå. Och det är så, när politiker misslyckas, då måste vi komma fram och berätta för dem, att säga sanningen till dem, att de är inkompetenta. Och jag tänkte, det var roligt att höra Fredrik Reinfeldt nu på regeringsförklaringen samma dag när han presenterade sin regeringsförklaring. Och det var, och sen gick jag tillbaka och läste 2010 regeringsförklaring 5 oktober 2010, ett år sedan, efter de hade vunnit återvalet. Och då förstår man vilket problem vi har. Att vår statsminister som har så mycket resurser, så mycket folk som jobbar åt honom, så många ekonomer, så många experter. Han kunde säga så här om finanskrisen. 5 oktober 2010. Stormen har bedarrat och molnen har skingrats. Runt om i Sverige växer framtidstron och förhoppningen om att morgondagen ska bli lite bättre och ljusare än gårdagen. Det är en efterlängtad utveckling. Många har känt oro under de år som följde finanskrisens spår. Nu vänds denna oro allt tydligare i tillförsikt till en tro på morgondagen, en tro på Sverige. Vi möter den på verkstadsgolvet där arbetskamrater nu återvänder i takt med att orderböckerna fylls. Den växer på kontoren där skrivbordslamporna allt senare sken berättar om övertider som öppnar för nyanställningar. Den finns på byggarbetsplatser där den större efterfrågan gör att det byggs allt mer. Den finns hos företagaren som inte längre hinner med och därför planerar för utökad verksamhet. Den finns på arbetsplatser från norr till söder, från Kiruna till Karlskrona, från Kattegat till Kalmarsund. Sverige reser sig nu ur finanskrisen. Och det sa vår statsminister. Det är en man som förlitar allting på att han ska leda det här landet. Vi är inte emot honom.
Vi träffade honom på Hötorget, han kom förbi vårt bord. Jag försökte prata med honom, försökte ge honom lite information så han kan lära sig någonting. I år säger han absolut annorlunda, det är från 15 september. Och så säger han, riksdagen samlas i år i skuggan av en orosfylld sommar. En ovälkommen gäst har uppenbarat sig. Det är finanskrisen som bytt skämtan. Nu är det inte banker och finansinstitut som river upp krisens svallvågor. Det är hela länder som är roten till oron. Skuldstormen, han just sa ett år sedan att stormen har bedarrat. Skuldstormen knackar på dörren till länder med höga skulder. Den tar sig in hos dem som har ägnat sig åt att bygga upp stora utgifter för lånade pengar. Om det kallas reformer, investeringar eller satsningar spelar mindre roll. Och så vidare och så vidare. Så han målade fan i, vad säger man, på väggen. Mm. Ett år sedan, vår statsminister sa att krisen är över. Vår finansminister, 6 månader sedan, han kom på TV och skrattade och sa det är lönsam affär att låna till Grekland, för då kan vi få 6% ränta. Mm. Och vår pensionsfonder lyssnade på honom. Och de lånade till Grekland för att tjäna massa pengar på ett land som blir fattigare och fattigare. Och nu vill man suga deras blod för att betala skulden. Och Anders Borg, det som folk säger att han är geniet i regeringen. Han är den mest populära ministern. Han kan allting om ekonomi. Han kommer att rädda vårt land. Och plötsligt han kommer ut förra veckan och säger det är oroliga tider. Vi måste hålla i fickorna, i plånboken. Ja, det är ett bra råd om man ska till banken och betala sina elräkningar. Man ska hålla i plånboken. Men inte... Så det han försöker säga är att nu är allting kollapsat. Och därför ni måste lyssna på mig igen. Vi måste bygga vad kallar man det? Vallar. Skyddsvallar. Ja, pengar. Så vi kan lösa den här krisen. Och jag tycker det är synd om Anders Borg. För han lever i den där lådan där alla andra politiker lever i. För ekonomi för dem är att du har en viss mängd pengar. GNP är vad det kallas. Och du måste försöka fördela den år efter år eller kvartal efter kvartal. De kan se bara under sina fötter. Och varje gång jag lyssnar på Anders Borg, jag kommer en bild till mitt huvud att Anders Borg sitter i en liten gummibåt och ror. Och så bilden zoomar ut. Och så det, han sitter i ett litet pöl, ett vatten. Och sen zoomar den lite högre upp. Och så plötsligt, det ser inte ut som Eriksdalsbadet. Det är mitt i Atlanten. Och stora vågor reser sig omkring Anders Borg. Och det, han har börjat säga att vi är ett litet land. Den här stora krisen påverkar oss. Vi är exportberoende. Mm. Och det är sant. Vi är ett litet land. Men vad kan ett litet land göra? När Tyskland och USA och Italien, de börjar skaka av krisen. Ja, det är inte så mycket vi kan göra som ett litet land som är beroende på andra. Vi är duktiga på vissa saker. Men det som Sveriges regering kan göra är att peka på den lösningen som alla andra, som precis som Reinfeldt har, de var blinda för den här lösningen. Och förespråka den lösningen, det som vi kallar den här bankdelningslagen, att vi går tillbaka till ett produktivt ekonomiskt samhälle, att vi lämnar den här miljöfanatismen som förhindrar industriell ekonomisk utveckling. Det är vad kan Sverige göra. Vi kan gå till internationella fora och istället för att säga till grekerna att de ska stänga skolor och sjukhus, som man gjorde med Lettland. Att vi går till dem och säger att vi ska bygga Europas ekonomi. Men vi behöver ett nytt kredit- och banksystem. Mm. Det vad kan Sverige göra. Vi kan inte göra mycket mer. Vi är beroende av att andra har det bra. Men om man stryper Grekland, om man stryper Tyskland, om man stryper USA, hur ska vi göra? Mm. Vi är beroende av dem, att de har det bra. Samma sak har man gjort mot Afrika i 30-40 år. Man stryper dem och sen säger vår ekonomi går dåligt. Ja, självklart det går dåligt. Din granne svälter. Och det är vad Sverige kan göra. Men det är bildbegruppen då, som de som skriver Rothschild och de här Rockefeller och de här. Ja, det kommer vi till sen. Men gällande Afrika, det pågår fortfarande. Samma sak fortfarande. De håller på med samma sak fortfarande.
Ja, ja, det är tragedi. Det är tragedi. Men det är tragedi nu omfamnar hela världen. För att man struntade i Afrika i 40-50 år. Nu kommer problemet till oss. Det engelska systemet. Men det vår förhoppning är inte att sitta och gråta över spilld mjölk, som man säger på engelska. Vår förhoppning är att vi kan vända det här. Det är inte för sent. Det är poängen. Det är därför vi har det här mötet. Det är därför vi går och pratar med politiker. Om det här fortsätter, då rasar det sånt. Då blir det kaos. Ja, så det blir kaos säkert. Men poängen är ju att vi som en LaRouche-rörelse, det är som Lino LaRouche som jag sa, det här, har sysslat med det här i 50 år. Och som en organisation har arbetat 40 år för att vända den här galna ekonomiska politiken. Det kommer att bli mycket tid för diskussion, för vi vill bara gå igenom vad vi, hur vi tänker, och sen kan vi kommer att ha, vi har 3 timmar. Så jag hoppas alla kan stanna alla 3 timmar och ha en bra diskussion. Redan, vissa har sagt det redan, de har svårt, men vi kan ha hur mycket diskussion som helst. Vi kan gå ut och sitta någonstans på en bänk i en park. Eller, det har vi tid med. Så bara vi presenterar. Poängen är att vi menar det, vi påstår det och vi har bevisat det. Vi har lösningen för den här finans- och ekonomiska krisen. Politiker och länder och regeringar som har gjort tvärtom vad vi har sagt har misslyckats. Och det är en lösning som vi kallar Glass-Steagall, en bankdelningslag. Så vi kan bli av med den enorma skuldberget som ligger på skuldrarna, inte bara nationer, men också på banker, finansbolag, vanliga människor. Vi har en skuldberg i hela världen som inte går att betala. En stor del av det där skuldberget är olegitim spelskuld på grund av spekulation och annat. Eller nationer som lånar pengar för att betala gamla lån. Så det bara ökar och ökar. Så det här skuldberget måste frysas. Det som säger med Glass-Steagall. Och sen kan vi börja med det andra. Glass-Steagall är inte lösningen. Det är första steget. Det är som en person som blöder på gatan. Vi måste stoppa blödningen. Det var bankdelningslagen gör. Sen måste man sy patienten. Så ta dem till sjukhus. Ge dem näring. Sen rehabilitera dem. Så de kan gå tillbaka och leva vanligt. Så med Glass-Steagall är första steget. Vi stoppar blödningen. Och det är något som vi kommer att ta upp lite kort. Och, men först och främst jag tänkte fråga Ulf att gå igenom det här senaste. För det har varit mycket omskakande utveckling i börsarna, i politiker och EU och euron och Grekland. Och Obama, USAs finansminister, kommer hit objuden till EU-finansministrarnas möte. Så det är mycket som händer, men folk förstår inte vad det är. Så det måste förklaras.